Det är lite grann som Henning här när han sitter hemma med frugan. De som har levt ihop i 15 år kanske. Då har hon stenkoll på när han vill ha fjärrkontrollen. De känner den så sjukt väl. Eller om man är tvillingarnas riket. Då kanske man inte behöver snacka igen. Men vi är inte riktigt där. Så att börja prata. Se till att hjälpa honom till snabbare passning. Vi kan köra i den zonen. Vi begränsar det till att börja med toppcirkel och ner till målet. Så att vi kör där och börjar med för att komma ihåg. Sen ska vi gå lite grann på IP. Nu har jag valt ut lite olika områden här som ni kommer att köra. Och det kanske inte blir helt 100% rätt, men det är lite grann så man jobbar på ångerpassningen bland annat. Man kanske ska stå och jobba flippmackor i en halvtimme. Det kanske inte är det roligaste, men det kanske är det jag behöver. Eller att man får jobba framlänges till baklänges, vända och vrida. Man kanske behöver bli snabbare, trycka i balansen i vändningarna. Så att det kan vara sådana grejer som man får stå och nöta i 20 minuter, 10 minuter, en halvtimme. Bra, så vi samlas där nu. Vad ser du? Det är en framför mål, va? Ja! Okej, vi börjar nerifrån. Spottningarna. Två mot två. Börja nerifrån. Här har vi två spottningar. Två röda. Thank you.
Trippmacka! Bra smak! Där är Lideborg. Där är det. Fan, det är ditt första bil jag har. Är du redo? Yeah.
Kicken var hållaren, kolla färgen. Är det lite för långa byten eller? Ja. Oh. Funkar? Bra. Vi ser bra snack, kommunikation. Tempoväxling, att man åker för att göra sig spelbar. Hur ska vi då göra för att vinna pucken? Har vi något förslag? Man, exakt. Och då håller det ju inte riktigt att glida bakom någon 2 meter och vila när man är utanför. Utan ibland måste man göra den där kraftsträngningen och göra rycket så att man ligger upp axel mot axel. Eller att man läser spelet så att man hinner dit när passningen kommer. För är man lite tvåa och vilar sig utan puck, då blir det jäkligt enkelt för motståndarna att hitta blad och passa runt länge. Så att, vill man ha pucken, då måste man också bidra till att laget tar tillbaka. Bra, vi kör några byten till. 3 mot 3. Direkt något alternativ, släpp upp det! Jag pratar, pratar, gör det! Där ja, från in! Blå! Där ja! Oj vad bra! Snabba rörelser, prata! Thank you.
har vi ett läge att passa, då släpper vi på det. Nej, vi puttar den lite här. Och så har vi här, släpp ner delen. Släpp ner pucken, hitta ner. Okej, det är bra jobbat. Ni får 20 sekunder till. Okej, okay. Redo. Nej,
när ni har pucken, då ska du åka mot. Annars så ska du hela tiden vara axeln. Så nära den andra som möjligt. Mellan de som ska passas. Är ni med? Försöka läsa spelet och bryta passningen. Trycka honom mot sig. Ge mig en liten knuff innan ni hamnar i närkampen. Knuffa honom för att få energi åt det hållet tidigt. Hänger ni med? Sen skulle vi köra matchen. Du gör ett grym. Sarge. Thank you.
här. Man gör oftast inte det som man tycker är åsynligt. Ibland kan det vara att man gör det här. Men det är välbehövligt. Någonstans behöver man ha tillräckligt bra skridskoteknik, omklippning, omkoppling, balans, startsnabbhet, högsta fart, klubbteknik, passning, mottagning, alla de detaljerna. Brister man i någon detalj så kommer man aldrig bli hockeyspelare. Man kommer inte bli någon riktigt bra. Så där behöver man jobba upp. Så vi ska köra omklippning, startsnabbhet, två olika varianter. Vi kommer köra Gurra, vi kommer köra Lin, vi kommer köra Melvin Lundberg. Otto kommer köra där. Och sen har vi även, det var en som gjorde det här senare. Vad sa du? Edvin, precis. Du kör också. Sen har vi grupp två, då har vi avslut, lite skott och lite andra saker som vi ska gå igenom sen. Då har vi Anton, Dan, Hugo, Viggo. Sen har vi passning, mottagning i mittzon. Där kör vi Morris, Charles, Anton, Aminov, Lukas Mattsson. Har du glömt någon? Charles har sagt. Ja, du ska köra passning mottagning. Bra, då sprider vi ut oss. Avslutningsskottet här. Passning mottagning här. Okej, hur många var ni här? Passning mot mottagning? Det var fyra, bra. Då jobbar vi så här. Vi har en gubbe fast där. Vi har en här, en där. Vi har en spelare som rör hela mittzon. Visa tydligt vart de vill ha pucken. Visa backen på den. Ni rör den som ni vill. Framlänges, baklänges. Den här killen ska hela tiden leverera in passningar. Så att passa in dit, okej, då vänder man upp, trycker en hård passning dit, han tar emot, vrider upp, passar dit. Och den här tiden har han rört hela tiden och sen rullar vi så. Och tanken är att vi ska ta emot, leverera passningarna riktigt snabbt. Så vi ska inte hålla på att pucka, utan som ungefär i power. När man står här, då tar man emot en passning. I samma rörelse, mottagning, ska vi leverera en pass. Förstår vi? Och sen skiftar vi, för det kommer att bli jobbigt för den här killen. Så det är mycket rörelse. Så att henne kanske kan vara med att styra det. Vem går av vitten? Vem står här? Jag kan göra det. Jag står i vitten. Vad ska du tippa? Ugh.
Thank you.
Tre bra! Bra rörelse nu, kom igen!
Där! Där! Jag måste röra på benen. Spelar 2-2, liten yta. Återigen give and go. Jag har gula gubben där, skitjobbig. Jag kör med röda. Henning kan också köra med röda om han vill. Så bara lägga in nya puckar. Ingen mål. Jag kan ge en handskott. Jag vill inte röra mig.
Min farsa. Jag är där. Ja, jag vet. Jag måste vänta på min farsa.
sa att du skulle gå och duscha och det är inte ens öppet. Thank you.